Jag tittar på A-uppgiften. I ett lotteri finns 500 lotter och sannolikheten för att få en vinst är 1 på 20. Så frågan är hur många vinstlotter finns det? Så jag säger antal vinst. Det är ju då sannolikheten för vinst som är 1 på 20 multiplicerat med antalet lotter som jag har. Och det kan jag ju beräkna 1 delat på 20. Multiplicerat med 500, och det blir 25 stycken. 25 stycken. Så svar. Det finns 25 stycken finnslotte.